stick. No stick high on their shoulder. Han begynte å låne det. Ja, det er støkt. Bra, Mikke! Det er rive og fint. Åh, ikke det gå. Smell han, smell han! Opp med i serien bara! Det är inga fel. Han är inte bry. Såhär. Jag tror det. Det är din ball, trompa! Först på den! Ja, nu är det lite Hawaii hockey. Ja, ja, Simon, lyssna. Bra. Ja, Simon. Kör den här. Men vad fan! Men jag vann i alla fall. Ja, det är ju nästan obrutet som typ. Men det är ingen bra att göra.
Ja, det är samma. Lite flyttare idag. Ja. Jag tycker det var lite jämnt ändå faktiskt. Ja, det var det. Jag har ju bra anfall här med. Kan vi lära på med fart? Ja. Det är bra då. Hur då? Det är mer än 50. Ja, men det som står här, det är det som räknas. Det var den enda gången jag kände att jag hade lite mer att ge. Ja. Men... nej, det är jobbigt här. Jag tycker det är svårt att ställa om, för jag kör ju rusvagnen. Ja, just det. Ja, just det. Det är liksom ju helt annat här. Här kommer in igen. Man har inte det i tempo så riktigt. Nej. Men det är ändå så det är samma plan i alla fall. Eller storlek, va? Ja. För det är ingen roliga skott man får till, va? Nej, det är det ju inte. Man får ingen buss i kroppen heller. Nej. Man får inte ha det heller, va? Det är brandtråd har ju det. Jaha. När man kör med eldkuppen och det här, de har... Jaha. Då får man på grymma skott, ja. Det är ju riktigt med bandy gubbar. Ja. Vad fan. Är det ändå någon som är kvar på Erik-kommunen? Ja. Ja. Skönt. Ja. Då har inte letat någon annan som släpper. Ja, grejen är att hade jag fått gått, då hade jag ju ändå fått... Jag har ju varit där i 22 år. Ja. Så jag har haft nästan 2 år. Ja. Så att det... Ja. Men då ska man hitta något man vill göra rätt. Ja, precis. Jag tycker det finns ju fler. Man kan ju ta första bästa och sen tjäna 2 löner. Men det skulle vara kul att gå till jobbet. Men det känns som att man kommer bli kvar. Eller vet man inte, men några år i alla fall. Ja, några år. Det är ju frågan. Jag vet inte om man fel nu eller hade man otur nu. Eller bara, man, det är mycket det som... Nej. Men det låter som att skulle man göra en ytterligare mer av det. Ja, men det beror ju på min konflikt. Ja. Blir de uppköpta, då är det ju bra. Nej. Då är det liksom antingen följer du med att det inte ens är det kanske. Nej. Nej, det är mycket sånt där, men... Ja. Det går ju... Då ser det ut att bli hockey nästa säsong. Ja, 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 absolut. Det gör det. Vi snackade lite om att fundera på somrarna, om de kör någon typ av rollerblade eller något man kan köra. Jag vet inte riktigt, men... Nej, vi ska kolla upp det i alla fall. Men du har inga problem heller att komma fram en gång i veckan sådär, för sommaren heller. Nej, bra. Det kan jag inte mycket lite för det, men ja, i och för sig, men man har nästan lika mycket grejer när man spelar inline. Ja, eller ja, jag vet inte om man behöver ha så mycket. Man får ju några grödor också. Det är samma där, det är ju för att inte köra en skuld själv. Ja. Det går ju kul. Ja, det blir lite sommarträning också, ja. Tänkte jag. Blir man inte helt... Det är ju det man känner. Den här, när man kommer upp i ett år, att man måste ju göra något. Ja, verkligen. Ja, verkligen. Har du någon av er där? Nej. Nej. Har ni inte sånt? Det är här, där var den. Och vad bra. Och sen har jag putt. Den ligger bakom där. Här. Eller? Nej, det gör den inte. Hur är den då? Det är ingen puttväska då. Ja, då kanske någon tog den. Ja, ja, men det gjorde hon. Är det mer du... Ja, men du. Jag kan ta de där två. Nej. Ja, men jag ska ändå köra över. Ja. Ja, men... Fan, du har ju... Jag kan ta två, det är inga problem. Här nu. Kom igen nu. Nej, nej, nej.
Jag fick inte på mig. Jag kan inte gå in i stånden. Jag ska. Jag ska.